Hallå, hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Välkomna till Uppsala där det just nu regnar tyvärr. Men det är på sluttampen och det är väl tur det, för att vi ska åka långresa idag. Vi ska åka söderut. Vi ska åka till Malmö, tänkte jag. Där har jag min poddkollega Peter Esse. Men hela anledningen varför vi ska ner är för att jag har en grej att göra i Ängelholm. Så att då tänkte jag att då tar jag Malmö också. Så att det blir en ganska lång resa idag och så kommer jag bo där på hotell under natten och sen imorgon så åker vi hem. Så en resa på 140-150 mil har vi framför oss. Och då är det väl himla tur att man gör det i en tysk motorvägskryssare av rang. BMW i5 Touring. Det här är eDrive 40 som endast har en motor i bak på 250 kW eller 340 hästar. Och då kan man ju ifrågasätta den här enorma huven som BMW har på i5an. Det kan man nog göra även om det hade varit fyrhjulsdrivna versionen. För att den är så stor. Jag har inte mätt den än, men jag tänkte att inför min testade recension här så ska jag göra det. Bilen är 5,06 meter lång, men halva bilen består av motorhuv. Kan ni tänka er hur utrymmet i bilen är? Men det tar vi som sagt en annan dag. Bilens batteri är samma som BMW i4 och sedanversionen av i5. 84,4 kWh brutto, 81,2 kWh netto. Och vi har en VLTP på 560 km. Och det här är ju egentligen den första tyska kombin som vi har fått inom elbilar. ID7, Volkswagen ID7 ska ju komma som Tourer, men vi har den inte än. Man har bara visat upp den. Den går att beställa den bakhjulsdrivna. Men BMW var först. Här står den. Och de har ju lyckats vara först genom att just hålla sig till en plattform som delas med sina fossilbilsversioner. Så 5-serien som inte går på el bygger ju på samma plattform som den här. Och det är ju därför vi har en del av den här enorma huven. Men jag tycker att det regnar för mycket så vi slutar prata. Vänta, jag kom på att vi kan ju lika gärna navigera via BMW-appen. Jag kan starta min inspelning här. Och så går vi in till BMW-appen, för slipper vi hålla på med skärmen där. Och då ser ni att allt är okej. Jag har 100% i batteriet. Vart vill du köra? Jag vill åka till Malmö centralstation. Vet jag inte om det är helt rätt egentligen med hotell där i närheten. Visa färdväg. Ska den beräkna också. Och så vill vi lägga till ett stopp. Ängelholm, och ja, här skulle jag kanske ha valt Ängelholm först. Så får vi flytta om här. Så, och så ska den planera in laddningen åt oss här nu. Tänker jag. Då ska vi stanna vid Ionity. Räcker det med ett stopp alltså för att åka Uppsala, Ängelholm, Malmö? Då skulle jag bli imponerad. Jag tror att vi kommer få stanna en gång till. 7 timmar och 40 minuter ska det ta. 70 mil säger den att det är. Skicka till min BMW. Jajamensan. Har jag inte... Du. Vi löser det här sen. Färdig hade vi där uppe. Absolut, det där blir jättebra. Skicka till BMWn bara. Så att vi kan få hoppa... Resmål skickat. Då tycker jag att vi hoppar in i bilen. Där! Himla typiskt att det ska regna så fort man ska spela in. Ska vi se om vi kan justera mikrofonen här. Så! Välkommen Kristoffer. Ska vi starta bilen med knappen här. Och då tänker jag att det borde finnas... Då trycker vi där bara för den... Och då ska vi snart vara redo. Där har vi vår rutt. Och vi ska åka genom Stockholm. 4 timmar och 13 minuter innan det är dags att ladda. 3 timmar innan det är dags att ladda. 284 kilometer. Vi ska komma fram med 23% i batteriet. Vi har just nu 100%. Men vi behöver göra andra saker innan vi åker. För att vi har live vehicle där. Den här värdena behöver vi naturligtvis återställa. Återställ individuellt. Så! Då lägger vi i B-läget här nu. Jag har
Jag vet faktiskt inte vad jag har för temperatur inne i bilen. 21 grader har jag inne i bilen. Och som sagt, det är lite regn här nu. Men det ska försvinna snart. Enligt regnradar.se kanske de heter. Och ja, nu är vi egentligen redo att åka. Så att jag tycker att vi gör det i nya BMW i5 Touring. Det här ska bli så otroligt spännande. Nu har jag tagit mig ut ur Stockholm och är snart i Södertälje. Eller åker förbi Södertälje i alla fall. Och som ni ser så har regnet nu slutat. Nu ser vi fram emot en torr och fin resa ner söderut i Sverige här. Jag vet inte om jag nämnde det tidigare, men det är ju rätt feta däck på den här bilen. I bak så ligger vi på 82, 85, 30, 21. Och i fram ligger vi på 255, 35, 21. Så det är inga små saker. Och det är naturligtvis extra, det är ingenting man behöver välja till. Men det märks ju i bullernivå. Det här är en ganska tyst bil, upplever jag det som. Men den är det någonting man kan klaga på, så är det just att det är lite extra vägljud där. Jag tror att det har mycket att göra med just 21-tummarna som är på den här bilen. Det är alltid, precis som vanligt, en fråga om man är villig att betala för utseende, offra lite räckvidd och förbrukning, eller om man vill ha komfort och så. Ni ser ju vilken skillnad det är jämfört från när vi lämnade Uppsala här. Blå himmel och torr asfalt, och det är himla trevligt. Bilen har kommit fram till att vi kommer nog behöva ladda två gånger ändå. Och då har den bestämt sig för att vi ska ladda i Mantorp. Vi ska komma dit med 24% i batteriet. Det är, vi har 10 mil kvar dit. Och sen så ska vi stanna och ladda även i Ljungby, tror jag att det såg ut som att det var. Det tror jag borde absolut vara tillräckligt. Med tanke på att vi ska stanna och ladda i Ljungby, så skulle jag gissa på att vi inte kommer stå allt för länge i Mantorp heller. Jag har just en förbrukning på 208 wattimmar per kilometer, 2,08 kilowattimmar per mil, efter att ha åkt 18 mil nu då. Och det är förutom Stockholm som är 70, 80, 100, så har det ju varit 110 väg. Och jag tror att det är nog kanske här man får räkna med runt 2. Med det är däcken som gör det. De är för stora om man vill ha förbrukning. Men snygga däremot. Får titta mer på dem när vi stannar och laddar. Men så ser det ut just nu. 10 mil kvar till laddning. Just nu har jag 53% i batteriet. Vi ska komma fram med 24 som sagt. Det är 18,5 grader ute enligt bilen. Då befinner jag mig i Mantorp nu, och jag fick ett samtal precis när jag kom här och kopplade in, så att jag har hållit på laddat en stund. Jag har faktiskt laddat i 14 minuter just nu. Jag kom hit med 26% i batteriet, har just nu 60%. Vi ska ladda till 67%, säger bilen. Kom hit med 26%. Den kom upp i 208 kilowatt som mest. Det är ändå ganska bra när man kommer upp med den hastigheten. Vi har åkt 283,2 kilometer. Jag slänger säkert upp bilden här bara så att ni också ser. Det tog 3 timmar och vi har en förbrukning på 208 wattimmar per kilometer. Alltså 2,08 kilowattimmar per mil. Och jag har ju ett BMW chargingkort, och det passar väl bättre om någonsin nu när man åker en BMW. Vad det kostar, det ser ni säkert när det är klart här. Jag har faktiskt inte kollat det. Förra gången jag laddade på Ionity så kostade det 2,8. Det är riktigt bra pris alltså. Det får man ändå säga. En 5 meter lång kombi för 5,50 kronor milen då. Helt okej, får man väl ändå säga. Många procent hade jag pratat om. Jag vet inte om det var så mycket mer jag hade att säga just nu. Riktigt trevlig syn det här. Och ni ser ju de här däcken och hjulen, kanske man ska säga. De är snygga, men de är stora. 21 tummar här. Vrider vi lite på oss, så ska vi smygtitta på andra bilar här. Man tror att man ska få ta en pressbil och komma ifrån en gul Volvo EX30 lite stund. Icke det, säger Volvos hyrbilsföretag Hatch. Det är, Hatch styrs ju av Volvo Cars här i Sverige, så att det är därför alla Hatch-bilar har Volvos här. Och bland annat EX30s gula sådana också. Men nu ska vi fokusera på tysk
premiumkombi. Borde vi snart ha laddat klart här så att vi kan få åka vidare. Så, party, 68% i batteriet. Start engine. Boom. Eftersom vi inte har någon brum nu längre. Jag hade tydligen sagt brum i någon video här, det var någon som reagerade. Men det blir liksom inte samma känsla, det är brum, det kommer nog hålla sig kvar. Jag tänker att vi lägger i drive och så öppnar vi kartan här. Ni ser ju här nere vad det har kostat, för det har inte jag som sagt koll på just nu. Fortsätt vägvisning, jajamensan. Var ska vi åka nästa stopp här nu då? Det blir i Ljungby, 3 timmar och 50 minuter till någonstans. Till Ängelholm, men det är 2 timmar och 20 mil till Ionity i Ljungby antar vi. Då kör vi! Då lämnar vi EX30 och alla Teslor och Audi som står här och laddar. För vi har laddat färdigt. Bra och trevlig, alltså 20 minuter stopp efter 3 timmar och sen kör man 2 timmar till. Tycker jag är ganska rimligt faktiskt, jag behövde gå på toa så att det var helt klart dags att stanna ändå. Och det som man framförallt tänker på, det är ju just hur stor bilen är. Den ser så extremt maffig ut. Och sen så sätter man sig i den och det finns liksom inte kvar den maffigheten. Jag ska lägga i den här filen. Det är som om vi har åka mot Uppsala. Just eftersom utrymmesmässigt så har ju BMW inte lyckats. Jag sitter ganska bra, men bakom mig är det inte jättekul att sitta om man också är vuxen. Det är förvånansvärt litet baksäte. Teaser för testad videon sen då. Nu ska jag dra på kyla här i sätet när jag har svängt klart och sen så ska vi mot Ljungby. Nu är det ju i princip perfekta förhållanden. Det är fin asfalt, det är fina linjer och det är bra väder. Men styrassistenten i BMW i5 Touring här, fantastiskt trevlig. Jag har i princip inte gjort någon korrigering alls sedan jag lämnade Uppsala. Och den känner ju igen att jag håller händerna på ratten. Så det är inte hela tiden alla den här extremt irriterande pop-upen om att jag ska hålla i ratten. Utan den vet att jag gör det. Även om jag inte sitter exakt 2:15 och kramar ratten så här. Vilket är ganska uppskattat faktiskt. Det är inga irriterande ljud eller pop-upper överlag. Det enda pop-upen som är, eller pop-upen, det enda pipet som är, om man ska säga så, det är ju det här som EU kräver 120 km, eller om man åker över hastighetsbegränsningen som just nu är 120. Så skulle jag åka upp i högre fart så kommer det bli ett lite dovare. Ska vi se om jag kan få till det. Ja, men kom igen, gör ljudet då. Väldigt doft. Och när man ligger i 120 så här, då är det knappt man reagerar på det. Och har man musik på eller media på eller något sånt, då reagerar man definitivt inte på det. Men om man verkligen skulle vilja stänga av det, så håller man in set-knappen på ratten i 3 sekunder, 2 sekunder kanske det, så får man upp att ja, vi har stängt av den grejen och nu kommer det inte pipa någon mer. Eller pipa, det är inte ett pip. Men det är det enda ljudet som jag har fått nu. När jag körde BMW i5 sedanen i vintras så var det ju en massa snö som täckte sensorer och sådana grejer. Och då dök det upp på felmeddelande på skärmen hela tiden där om att systemet inte kunde köra själv. Och det var massa felmeddelanden som försvann, alltså aldrig försvann. Det var jättefrustrerande. De upplever jag inte nu. Föga förvånande så är det ingen snö på sommaren som täcker kamerorna. Och då blir det här bara en otroligt trevlig körning. Jag har kört bil i 4 timmar nu eller något sånt här. Inte ens i närheten av att vara trött. Jag tycker tiden går snabbt. Det känns som att man matar mil verkligen. BMW kan bygga bilar. Det här är ju deras komfortsäten också. Inte sportstolar eller så. Så då kan man ju verkligen bara luta sig bakåt och njuta av att åka. Då är jag i Ljungby och det är dags att stanna och ladda. Jag har 13% i batteriet just nu och kan ta en titt här på kartan så ser vi att 5 av 6 är lediga. Jag kan ladda upp till 350 kW, eller ja, laddaren är på 350 kW. Bilen kan ta 205, säger den. Jag har sett 208. Jag ska stå här i 20 minuter. Nu ska vi se var vi har de där laddarna. Där, jag ser dem. Det är första gången jag stannar här i Ljungby och laddar. Ska jag ta lite siffror bara jag stannar. Så,
Då har jag stannat till och vi lägger i P här. Så, och jag har 13% i batteriet. Jag har åkt totalt nu på resan 486,5 kilometer. Och om vi går till live vehicle så kan vi se att vi har en förbrukning på 213 wattimmar per kilometer. Alltså 2,13 kilowattimmar per mil. Med de siffrorna så tänker jag, ska vi ta, och det har ju varit mycket 120 väg här nu senaste. Vi skulle kunna titta från senaste laddningen, så ligger vi på 2,2 kilowattimmar per mil. Och, 20 mil. Det har ju varit, som sagt, mycket motorväg och 120, så då ökar ju förbrukningen. Men vi går tillbaka till totalen där och så ska vi stänga av bilen och så ska vi gå ut och ladda. 65% ska vi ladda upp till. Vi får se hur lång tid det tar. De här nya ABB-laddarna är mycket snabbare att prata med bilen, upplever det som. Och gör sig redo att betala mycket snabbare. Eller är det bara jag som står och ljuger här nu? Kom igen nu då. Vill du se hur fort bilen laddar sen då? Jag ljög uppenbarligen. Det tar bara lång tid det här. Men det är stora fina platser för att komma med till exempel en husvagn på eller någonting. Nu ser man också bilens färg ganska bra. Titta, nu har bilen börjat laddat här. Ska vi se. Charging. 0. 80. Ja, just det. ABB-laddarna uppdateras ju inte lika bra som de gamla från Tritium, tror jag det var. 156 kilowatt. Men vi vill ju ha mer. Vi vill ha mer. Vi vill ligga på 200. 202. Ja, sådär ja. Nu kommer vi inte få se de här spikarna upp kanske. Det är ju lite tråkigt. Men att ligga stadigt på 200 plus en stund, det är väl inte heller helt fel. Jag kom ju till förra stället med 26% och låg 200 där, toppade. Och då låg jag 200 där ungefär bara ett par sekunder egentligen. Jag kom upp i kanske 28-29%. Gissningsvis kommer vi ligga på 205, står det här nu. Där, 205. Max, kommer vi ligga på 200 någonting till 25-30%, någonting sånt. Vi kan också gå till bilens förarskärm här nu och se hur länge vi ska ladda. Så om jag tar och öppnar här så står det 67%, fortsatt för 14.48 och det är 14.23 nu. Oj, ni kanske inte ser det. Nu hoppas jag att ni ser det. Nu 14.23 nu och 14.50 ändrades det till nu då. Vi kanske ska stänga här och låta bilen ladda i fred. Så kan jag passa på att gå på toa och äta någonting eller någonting sånt här. Med de här små 20 minuters stoppen så hinner man ju liksom inte äta riktig mat. Men Ljungby nu då. Nästa stopp är Ängelholm. Där jag ska köpa ett par fälgar av en snubbe. Ska vi titta mer på sen. Så, det blev lite mer än 67%. Jag har 72% nu. Och det har jag för att jag träffade... Jag vet inte om ni ser bussen som står där. Men det var en Uppsala kille som drev... Kommer en till BMW M50. Trevligt. I4 M50 heter den till och med. Och han kände igen mig, så vi stannade och pratade lite. Nu är vi på gång här igen. Och då är det så att vi ska till Ängelholm. Så jag har knappat in rätt adresser nu. Och sådana saker, så att jag har exakt koll på läget. Så är det att jag laddade till 72% istället. Ja, det kanske är så. Nu gjorde jag det i alla fall. Och sen så ska vi vara framme i Malmö. Så enligt GPSen så är vi i Ängelholm om 1 timme och 20 minuter. Kan vi hålla in sätt här i ett par sekunder. För att bilen tror att det är 50. Det är inte 50, det är 120. Sen tror den att det ska bli 100 av någon anledning. Men jag ser ju skylten att det blir 120. Och det är väl lite det här som många klagar på med det här ding-ljudet från EU. Att bilen har ju liksom inte koll. Bilen säger fortfarande att det är 100 här. Men vi åkte ju precis förbi 120-skylten. Så det är inte som att den använder liksom skyltavläsningen. Den går på någon form av GPS eller någonting. Och den stämmer inte. Så, nu. Och då blir det här dingande ljudet istället.
Men Ängelholm om en timme och 18 minuter. Malmö om en timme, två timmar och 24 minuter. Ska vi se så att vi lägger oss i rätt hastighet här också. Ska vi fokusera på körning istället. Otroligt trevlig bil att åka det här. Jag vet inte om jag har pratat om komforten än. Och jag vet att när jag körde i5 i vintras så var det just det jag sa, att jag var lite missnöjd med komforten. Jag trodde att den skulle vara mer, att den skulle vara lite mjukare än vad den kanske jag trodde att den skulle vara mjukare än vad den var. Så skulle jag säga. Och jag har lite samma känsla här. Men den här står på 21 tummare. Det gjorde inte den jag körde i vintras. Så att då kan jag liksom köpa det mera. Och det är fortfarande inte obekvämt. Det är fortfarande en av de skönare bilarna, mer komfortmässigt liksom, som jag har kört. Alltså Malmö, vad är det för stad egentligen? Kom hit nu, checkade in på hotellet och sen så liksom, ja men har ni någon laddplats på eran parkering? Nej, du får gå och åka till P-huset vid centralen, det är närmast. Ja men absolut, det är bara ett par hundra meter från hotellet, absolut. Åker dit, konstaterar att, och börjar kolla på ChargeFinder och grejer. Det finns 8 laddare på hela P-huset, varav några är dessutom reserverade för företag, så de får inte stå på. Hur kan man ens få annonsera ut att man har laddplatser då? I ett centralgarage mitt i Malmö. Det är hundratals parkeringar i det här huset. 8 laddplatser, där några är reserverade. Helt sjukt! Så nu står jag i parkeringshus Öregrund, tror jag att det här heter, från Aimo. De hade desto fler. Däremot så verkar det vara någon form av lastbalansering, för jag får bara 5 kilowatt nu när jag laddaren är markerad som 11 kilowatt. Så just nu ska jag vara klar 12 imorgon och jag behöver vara klar tidigare än så, typ 3 timmar tidigare än så. Men jag tror att det ska, nu får jag höra 6 kilowatt, så jag tror att det ska lösa sig under nattens gång här. Det kostar mig 200 kronor per dygn att stå här nu och sen 4 kronor per kilowattimme. Inte gratis, absolut inte. Men det är någonting i alla fall. Och ja, fördelen är ju liksom att du kan komma ut imorgon med ett fulladdat batteri. Jag har 16% nu i bilen. Vi skulle för sig kunna ta det. Det har jag nog inte gjort. Hur status blev. Jag kom hit med 16% i batteriet som sagt. Och jag har åkt 701,7 kilometer. Och har en förbrukning på 213 wattimmar totalt. Eller 213 wattimmar per kilometer. Alltså 2,13 kilowattimmar per mil. Jag var som sagt i Ängelholm. Där jag shoppade ett par fälgar till en BMW som jag har beställt. Inte en i5 utan en i4. Och det kommer mer om det sen när den bilen väl kommer. Men jag ville ha snyggare fälgar, så det har jag varit i Ängelholm och shoppat nu helt enkelt. Nu tänker jag gå och checka in på hotellet, eller gå och sova en stund kanske. Ta en öl eller någonting. Och sen ska jag träffa Peter Esse imorgon, eftersom jag ändå är i Malmö. Och sen så åker vi hem. Vi hörs då. Hallå igen och välkomna till Burlöv, där jag precis har varit och spelat in podd med Peter Esse. Måste ju naturligtvis hälsa på honom medan man är söderut så här. Och då har vi suttit och pratat och snackat lite, och det finns att lyssna på, ja, där poddar finns egentligen, Elbilsveckan. Och nu är det dags att åka hem. Klockan är, vad är klockan? Jag vet inte, 12.38 är klockan, så att kommer vi ganska sent härifrån hem. Och det är ju en 8 timmar hem eller något snart. Men det ska säkert inte vara någon fara. Men jag tänker att medan man är här nere så vill man ju passa på att se lite spännande saker. Och därför så ska vi åka till Kristianstad, för där finns det en jättestor laddstation. Jag tittar ju mycket på laddstationer och infrastruktur i Sverige även på mina långresor, och jag vill göra video om det för att visa att det står inte still. Och det här är en av de absolut största i Sverige. Det finns 26 laddare totalt på 400 kilowatt. Det är mycket effekt. Det är från Nima Energy.
som vi kan ta det när vi är där. Men vi ska helt enkelt åka till Kristianstad först. Jag hade laddat 100% när jag kom i morse till bilen. Den hade ju stått i ett parkeringsgarage under natten. Och kostnaderna, de har jag säkert visat. Om jag inte har gjort det än så gör jag det nu. Nu har jag istället 96% i batteriet här och har en Audi som verkligen inte förstår vad avstånd betyder bakom mig. Ja, då befinner jag mig i Vä utanför Kristianstad här nu och jag har valt att inte koppla in bilen så att den inte stör våra statistik och sådana här saker. Bilen har ju en planerad rutt på väg för mig att jag ska komma hem nu, så vill inte förstöra det. Men vi har alltså 16 stolpar här som alla kan ge 400 kilowatt. Det är dubbla uttag, så 32 laddplatser här. Och står du ensam vid en sån här stolpe, vilket helt ärligt inte är jättesvårt när det finns 16 stycken, så kan du komma upp i 400 kilowatt också. 800 volt system har stöd för det. Det finns kortterminal, himla trevligt. Jag har faktiskt gjort spelat in en dedikerad video på den här platsen så att man kan titta på det om man är fortsatt intresserad. Jag har ju som sagt mål att jag vill visa upp laddstationer i Sverige och laddinfrastrukturen och se hur den går framåt. Och det här är väl ett jättebra exempel på hur svensk laddinfrastruktur faktiskt tar ett stora kliv framåt. Och jag ser fram emot framtiden när vi får se fler sådana här typer av stationer. Nu tycker jag att vi börjar ge oss på väg hemåt. Klockan är 13:45, jag har en bra bit att åka. Ja, men jag befinner mig utanför Linköping här och står och laddar hos E.ON och jag har faktiskt stått här en stund redan. Jag har 70%+ i batteriet. Jag gjorde ett laddstopp. Vart gjorde jag det någonstans? Det har jag till och med glömt bort. Men jag kan säkert lägga upp det på skärmen så att ni ser det. Och sen Linköping här nu för en sista laddstopp innan det är hemgång. Och en laddning pågår, som ni ser så har jag stått här i 31 minuter och jag har 75% i batteriet. Kom hit med 6%. Jag hittade till slut inställningen i BMWs app, navigationssystem, där man kan välja om man vill komma fram med 5 eller 10%. Då valde jag 5, för man är ju hardcore elbilsförare, speciellt en dag som denna. Och den här bilen är, jag har sagt det många gånger i den här videon, men den är otroligt trevlig. Jag upplevde inte alls samma känsla när jag körde BMW i5 sedan i vintras. Kanske det är på grund av vädret som gör att kombin blir så mycket trevligare. Men nej, jag ser fram emot att få köra hela vägen hem nu. Jag träffade en snubbe här som hade en A-Ways. Han var supernöjd och han berättade också att han tittar. Så stort tack till dig och jättekul att få höra dina fina ord. Det värmer hjärtligt. Nu ska jag åka hem i min BMW i5 Touring. Nu börjar jag närma mig Uppsala. Jag har 3 mil kvar hem. Jag tänkte att vi skulle ta och bara prata lite om bilen. Jag har ju pratat väldigt gott om den här bilen under den här resan. Och jag står för allt. Jag tycker det här är en fantastiskt trevlig bil. Den är lite för bullrig för att jag ska tycka att jag ska vara nöjd, om jag ska säga så. Jag hade väntat mig lite mindre buller. Jag tycker också att den är något stötigare än vad jag hade trott. Och jag tror att båda de grejerna har att göra med att vi står på 21 tummar här. För det är inte mycket gummi mellan fälg och väg. Och ja, det är en avvägning, det vet ni ju hur det är. De flesta när jag frågar om man skulle välja komfort och räckvidd för utseende. Ja, de flesta väljer det. Så att väljer man mindre däck så kommer man nog bli av med mycket av den bullrigheten. Mycket, det är inte mycket buller, men mer än vad jag hade trott. Men man kommer ju bli av med det. Sätena, jättetrevliga. Inga som helst problem nu efter snart 140 mils körning på 2 dagar. Superhärliga. Navigationen har fungerat ypperligt. Den estimerar ju procent nu när man ska komma fram, vilket har fungerat upp till alltså plus minus 1%. Det är nu faktiskt sista gången här när vi är på väg hem nu som den håller på att fela lite. Jag skulle komma hem med 17 när jag lämnade laddstationen. Nu ska jag komma hem med 21. Så det är åtminstone åt det positiva hållet, så att man inte står där och utan ström i alla fall. Men det har fungerat bra, har det gjort. Det här är
Ja. Jag är minst sagt nöjd. Sen så ska jag testa och köra lite mer aktivt med den här. Vi kan kolla baksätet och framförallt bagaget såklart i en kombi. I min fulla recension sen. Men att åka på en lång resa med i5 Touring, det kommer inte vara några större problem. Det kan vi nog konstatera vid det här laget. Nu är det dags att vänta tills vi kommer hela vägen hem. Och sen ska vi väl summera ihop det här då. Då så. Då var vi hemma och det är dags att avsluta den här videon. Men innan vi gör det så ska vi naturligtvis ta och titta på siffror. Och jag lägger säkert upp bilden eller presenterar siffrorna på något vis grafiskt också så att ni kan följa med. Men vi slutar med en förbrukning på 212 wattimmar per kilometer. Alltså 2,12 kilowattimmar per mil. Och vi åkte totalt 1418,1 kilometer, så 141,8 mil blev det helt enkelt på den här resan. Och den här 22,5 kilowattimmar, det är alltså energi som har regenererats under tidens gång. Den här bilen kan ju göra det medan farthållaren är på. Jag vet att vissa bilar inte kan det, men BMW gör det. Och då har jag fått 22,5 kilowattimmar helt gratis i princip. Sen kan man alltid diskutera om jag hade gjort av med de 22,5 kilowattimmarna, om jag hade frirullat så. Men nu har jag kört farthållare så att det inte är jag som har gjort någonting utan det är bilen. Hur mycket procent har jag då? 22% kom jag fram med. Skulle komma fram med 17% på enligt första eller sista laddningen här. Så som jag sa, den har skött sig rätt bra med att hålla koll på det. Förutom just nu sista biten här. Då missade han med 5%, vilket jag tycker är för mycket om jag ska vara helt ärlig. Men jag åkte igenom Stockholm, men jag vet inte om den missade den biten. Jag brukar kutta här nu för att prata om kostnader lite senare när jag har räknat ihop det. Men jag tänkte göra ett annat koncept nu för att försöka spara lite tid för mig genom att visa Excelen här. Innan jag ens har räknat ihop den. Ni ser den nu alltså. Och då tänkte jag att jag skulle förklara bara varför jag har sagt 0 kronor på min hemmaladdning. Det är för att jag har fast pris och jag betalar samma summa vare sig jag laddar eller inte för elen ingår. Så då blir ju den siffran 0 kronor för den här resan. Sen har jag timpriset som jag har lagt in. Det är baserat på natten som kommer här nu. Genomsnittspriset då mellan 00 och 08. Och sen plus moms och alla skatter och sådana saker som är på elfakturorna. De är fyllda med avgifter. Det har vi ju konstaterat. Så ser kostnaderna ut och jag har använt, under mitt pris så har jag använt BMW Charging Card. Det får man ju med ett år gratis när man köper en BMW i5 Touring. Och sen vet jag faktiskt inte vad det kostar i månaden. Men BMW har bland de bästa rabatterna, så att har man chansen att få ett sånt här BMW Charging Card, antingen via en hyrbil som jag har fått det eller tjänstebilar eller någonting, så ska man nog ta det. Speciellt om man åker mycket, för det sparar man ganska mycket pengar på, har jag märkt. Men det är det. Vi har pratat om det. i5 Touring, vet ni vad jag tycker om? Jag kan tycka att förbrukningen är ganska hög. Jag hade gärna sett under 2 på en sån här resa. Det är en stor, tung bil. Med de här, jag tror att de här igen kan skälpa en hel del när det kommer till förbrukningen. Vi borde kunna ha hamnat under 2. Det har varit fantastiskt fint väder förutom precis i början. Och nu kommer helikoptern och ska landa på Akademiska här. Bra. Hoppas det inte stör allt för mycket. Och då kan man tycka att bilen borde ha klarat bättre. Men det gjorde den inte. i4 har ju rätt bra förbrukning. Den är ju känd för att ha så låg förbrukning. Medan i5 verkar inte ha det. Men den är lite större också. Det kanske är det. Och igen, gud vad jag tjatar om det där. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon och att det var trevligt att följa med mig ner till Malmö. Och förhoppningsvis var lite intressant också att få lära känna i5 Touring på vägen så här. Och vill ni se resten av i5 Touring när jag kör min recension av den, vi kollar baksätet och lite sådana saker, då behöver ni prenumerera. Ha det fint, så hörs vi i en annan video. Hej på er!